Fantastiska kör! Vi har Cecilia Lundmark. Cecilia Lundmark. Hanna Mens Eriksson, Gabriel Sjövall, Simon Lundmark, Josefin Galvar Madsen, Mikaela Stridbäck plus Bo Selinder. Plats på scen för Smaskens till sista. Mixa in ettan. Ettan bör åka. Ettan försiktigt, ettan nu. Och så ligger vi ettan fram tills de börjar spela och då kommer grafik. Nej, vi har ingen grafik. Nej, ingen grafik. Jo, vänta, vi har grafik bara på det, på Epic Party. Okej. Okay. Den vi har grafik på. Är det den här? Ja, det är ju den här egentligen. Ja, den finns. Ja, grafik in. Ettan åker lite så. Försiktigt ettan. Ut nu. Tvåan, nu. Tvåan ligger. Och tilt över till andra. Nu, försiktigt. Bra, stanna på henne. Och så åker sju. En minut kvar av röstning. Sjuan nu. Sjuan ligger. Trean nu. Femman. Nu. Femman ligger. Och så åk in över dem där ovan. Filma alla ovanifrån. Och åk ut igen i reverse. De vinkar in i kameran. Och så åker vi ut igen. Och så klipper vi tvåan. Nu. Och så panna över på andra. Försiktigt. Och sen ettan åker in. Och så har vi ettan. Ettan nu. Bra. Ettan ligger. Grafik finns. Smittad av dig. Grafik finns. Stanna ettan. Ska jag lägga den på och så mixar vi in femman. Nu. Femman. Grafik, vi börjar avsluta röstningen. Grafik, avsluta. Är det klart? Nej. Låt den här nu eller? Ja, gör det. Låt den är klar. Ja. Dawan ligger. Pass på sång. Grafik ut. Mixa in tvåan nu. Allt känns så bra. Tvåan mixas in nu. Tvåan ligger. Grafik ut Hans. Röstningen avslutad. Röstningen avslutad. Tvåan ligger. Ja, det kan vi ligga där. Ja, det kan. Du ska... Okej. Mixa in fyran. Gör någonting fyran. Fyran. Mixa in fyran nu. Fyran ligger. Försiktigt fyran. Gå inte i botten fyran. Femman nu. Mixa in femman nu. Femman ligger. Våga gå in på dem. Gå in på dem och sen ut. Och så åker vi ut. Och så visar vi hela scenen. Försiktigt, bra. Klipp tvåan. Nu, tvåan ligger. Ta bort grafik. Och så åker vi. Pass på ny låt. Trean. Nu. Vill Steadicam göra något? Grafik finns. Ja, vänta med det. Steadicam, börja gå. Klipp in Steadicam, nu. Sexan ligger. Oh, bra David. Och så kan du börja gå ut igen. Sånt. Mixa in, nej, klipp tvåan. Nu. Grafik finns. Okej, tvåan nu. Grafik in nu. Gick det bra? Ja, det blev bra. Grafik ut. Ja, tvåan nu, bort. Tvåan nu. Och så börjar jag på andra tvåan. Bra. Försiktigt. Sjuan. Nu. Sjuan ligger. Femman. Nu. Femman ligger. Försiktigt femman. Bra femman. Bästa ballongen. Och så åker vi ut och så klipper vi in tvåan. Nu! Tvåan ligger. Och så klipper vi in ettan. Nu! Ettan ligger. Ny låt. Okej, klipp in. Sjuan börjar om. Klipp in sjuan. Försiktigt sjuan. Okej, gå in på Mikaela ettan. Smyg in mot henne. Ja, klipp in grafiken här. Det gör det. Försiktigt. Bra. Klipp bort grafiken nu. Och så klipper vi in sjuan nu. Bra. Sjuan ligger. Tvåan. Ja. Tvåan nu. Tvåan ligger. Vi tar först refrängen i trean och sen kranen. Pass på refrängen. Pass på trean. Nu. Trean ligger. Femman. Nu.
Ja, och in mot henne. Fånga henne, Dawan. Bra. Ja, ligg här. Ja, nu gör vi tv, hörni. Och se ut. Försiktigt, försiktigt. Ja, tvåan. Nu. Bra, hörni. Ettan. Nu. Ja, mix ettan. Försiktigt ettan. Försiktigt ettan ligger. Grafik in nu. Grafik ligger. Nu ligger grafik. Grafik ut nu. Tvåan. Vänta, tvåan. Nu. Tvåan ligger. Trean. Nu. Vill Stenny, kan du göra något? Kan du göra någonting framifrån i mittgången mot dem? Tvåan. Nu. Tvåan ligger. Zooma ut tvåan. Zooma ut tvåan. Bra. Ja. Tvåan ligger. Femman. Nej, inte femman. Sjuan. Nu. Ettan. Nu. Tvåan. Tvåan. Nu. Pass på ny låt. Pass på ny låt. Femman. Femman. Nu. Femman ligger. Pass på ny låt. Femman ligger. Och så åker du ut. Grafikvis. Ja, femman ligger. Ja, ettan och grafikvis. Ja, det uppfattas. Femman ligger. Pass på tvåan. Grafikvis. Tvåan. Nu. Ettan, ettan. Vänta. Ettan. Nu. Grafik in nu. Grafik ut. Nu. Mixa in tvåan nu. Två, mixa in två nu. Två ligger, zooma långsamt ut. Vi är beredd på någonting i femman kanske. Mixa in klipp fyra, fyra. Fyra är beredd på refrängen. Fyra, nu. Fyra ligger. Femman. Femman, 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 nu. Femman ligger. Fyra gör om det där. Femman ligger. Fånga honom, Dawan. Tvåan, tvåan, nu. Tvåan ligger, femman åker ut. Trean. Trean. Nu. Trean ligger. Ettan, slut. Ettan, ettan. Försiktigt trean, försiktigt trean. Trean, ettan, slut. Nu, bra. Ligger ettan, ligger ettan, ligger ettan. Snyggt. Jag kommer överlämning av riksmaskan. Ligger ettan. Bra, bra, bra initiativ, Fredrik. Vi ligger ettan. Konferensiärer och generalerna. Nej, nej, bidrag kom. Femman, femman. Ja, nej, inte när de bugar. Ja, okej, okay, bra. Femman nu. Femman ligger.